Det är måndag och klockan är 06.54. Idag tänkte jag vlogga och det är då dag 2 på min vloggvecka. Och det är då måndag. Jag ska snart gå till bussen för den går 6:50. Så jag ska ta på mig min jacka. Och det, men först ska jag gå och kolla en grej. För just nu får jag filma med mitt stora stativ. Eftersom jag råkade ta sönder mitt lilla i den senaste vloggen. Om ni har sett den. Men det verkar som att det har limmats ihop. Så jag hoppas det funkar, jag ska testa det nu. För detta stora stativet, det är liksom, om ni ser det där. Det här är väldigt jobbigt att filma med. Så jag ska byta stativ nu, tänkte jag. Jag testade då precis byta stativet. Men det funkar inte alls att limmet bara lossnade. Jag tänker i alla fall att jag ska visa vad jag har på mig. Jag har en typ brandig tröja. Alltså, men jag har ingen aning vad den är ifrån. Skärp från H&M, byxor från H&M, strumpor från... Jag vet inte. Men jag ska i alla fall byta om till min jacka och ta på mina skor. Och sen ska jag och Olivia gå till bussen. Vi ska gå till skolan om ni inte har fattat det. Klockan är 7:07 och Olivia och jag ska gå till bussen. Och jag kommer nog filma typ lite grann på eller i skolan. Jag vet inte riktigt hur mycket det blir. Men det är med. Jag har precis kommit hem från skolan då. Jag ska ta lite mellanmål nu. Och så ska jag sätta denna mobilen på laddning. För att den måste laddas till något 2%. Men jag ska ta någonting och käka för jag är ashungrig. Och sen ikväll, senare ikväll, så ska jag på träning. Typ vid 18:30 eller något sånt. Så jag ska i alla fall ta någonting och käka nu. För att jag är ganska hungrig. Eller inte jättehungrig, men jag ska ta någonting och käka nu. Klockan är nu 15:41. Och jag har precis käkat lite grann. Jag åt pannkakor. Oh my god, vad gott det var. Men nu har jag faktiskt ingen aning vad jag ska göra. Jag tror jag ska föra över dem det jag har filmat. Jag har inte så länge, inte jättemycket. Så jag tror, gissar sig att jag har en minut in i videon. Men jag ska i alla fall föra över det till datorn nu. Och så kanske jag ska börja redigera lite grann. Jag får se. Eller så gör jag det senare ikväll. Men jag ska som sagt på träning 18:30 till 20:00 tror jag. Ja, men det är som sagt om, eller det är ganska långt kvar. Så det är ingenting som jag behöver liksom fixa i ordning än. Eller jag behöver inte byta om eller någonting sånt än. Och om ni inte har märkt än så kommer mina vlogg, de dagarna jag vloggar på, kommer komma upp då varje dag. De kommer komma upp 16:15 varje dag. Om jag hinner. Annars så blir de senare. Men så här, antagligen kommer de komma upp 16:15 om jag som sagt hinner. Plus att det är matteprov på fredag och måndag. Jag trodde inte vi skulle ha någonting den här veckan. Men det är matteprov den här veckan. Det blir väl roligt. Jättekul. Så jag ska försöka plugga lite också. Nu tänkte jag. Nej men. Vi hade hemkunskap som sista lektion. Oj. Vi hade hemkunskap som sista lektion. Så här på på EP-säker grej. Det är såhär eget val. Och då gjorde vi runt tårta. Men kolla hur länge min väska mosad. Liksom, vill jag äta den här nu eller? Nej tack. Oh my god, jag har chips. Jag ska nog äta en chips. De är inte varma för de har legat på elementet. Gå. Jag har bara precis hämtat mina mattegrejer. Så jag ska sätta mig och plugga lite tänkte jag. Klockan har blivit 16:30 och jag har pluggat ett tag nu. Det gick väl sådär.
Och sen har jag kollat på JLC lite grann. Jag ska nog gå ner där nere lite grann nu och typ vara med Hugo lite fett. Alltså han är nallebjörn och man vill bara krama han och bara man är så gullig. Och så på detta vattenprovet fick vi seriöst 3 veckor på oss att alltså vi jobbar bara med det 3 veckor och jag till lite, men vi brukar jobba med det längre. Så det var lite jobbigt. Och nu har vi liksom prov på det. Jag måste försöka hitta en blyertspenna för att just nu skriver jag liksom här. Ja, men vad är det en penna nu då? Som jag skrev med innan. Här är en röda penna jag brukar skriva med, som ni ser att jag har skrivit med här. Jag får gå ner och leta efter en blyertspenna helt enkelt. Alltså, vad snackar jag med en blyertspenna? Liksom, vem bryr sig? Jag pluggar lite grann nu och klockan är 16:56. Nu kom Hugo också. Tjockis! Och jag ska nu sitta med och redigera lite som jag sa innan att jag skulle göra. Men jag gjorde aldrig det. Jag ska i alla fall så här, försöka redigera lite grann innan träningen. Och mest se hur lång videon är. För jag vill ju i alla fall försöka få den till 10 minuter. Som jag sagt innan att jag försöker få mina videos. Jag satt min mobil nu på datorn. Det är därför det är så konstig vinkel. Men jag ska i alla fall gå in i Final Cut Pro för av videorna från den här mobilen. Och som sagt, kolla hur lång videon är och sånt som jag sa innan. Alltså, jag upprepar grejer hela tiden känner jag, men... Och just förresten hittade jag en penna innan till mattegrejen. Så nu ska jag redigera. Det var så roligt för någon dag sedan, jag kommer inte ihåg vilken dag det var. Då så här, jag har lättat 2 sminkgrejer hela tiden. Det är en stick foundation och en ögonbrynens hjälp. Så jag liksom letade efter dem ett tag. Jag bara, vad är de? De var liksom rätt nya, jag hade typ köpt dem, jag hade fått dem innan jul eller efter jul eller ett tag efter jul. Och så bara, alltså jag letade efter dem jättelänge. Jag bara, alltså är det en tjuv som bor i mitt hus eller? För jag har inte så många lådor jag kan lägga det på liksom. Eller jag kan lägga på det i mitt rum. Så jag letade igenom hela mitt rum. Och så tänkte jag, ja men min lilla syster, hon kan ha tagit dem. Och gissa vad jag gör, jag går in i hennes rum. Och så läser jag på hennes sminkbord och det första jag ser är min foundation och min ögonbrynsgel som ligger i hennes sminkborstegrej. Jag bara, skojar du med mig eller? Och så sov hon också, jag bara. Klockan är typ 18:30. Vad är 18 i digital eller vad heter det? Det är typ 6 är det, 17:30 är klockan. Och jag har, det var typ en halvtimme sedan jag filmade senast. Jag har kommit 54 sekunder in i videon. Jag är så långsam på att redigera. Men det är så här, jag håller på att lägga in det och massa sånt. Men jag blev inte så nöjd med introt för den här videon som ni tyckte var dåligt. Så förlåt. Men jag skulle göra en snygg timelapse tänkte jag, men det gick inte så bra så... Det blev ju en liten fail kan man säga. Men jag ska nog behöva byta om sådant. För vi ska ju då som sagt åka hel härifrån. Träningskläder is on. Jag ska gå på toa nu för att jag verkligen måste gå på toa. Jag ska gå ner och käka lite nu. Och det har, alltså, det har börjat bli mörkt redan. Jag blir så ledsen. Nu sitter vi i bilen och vi är då på väg till träningen. Träningen är slut nu och vi håller på att köra hem. Så när jag kommer hem ska jag typ käka lite grann för jag är jättehungrig. Och så ska jag nog duscha. Jag känner Ola till ett pappa då här. Ska jag blogg nu. Här kommer Hugo också. Jag har precis kommit hem nu. Ja, precis. Jag har kommit hem nu för jag hoppar med Hugo. Hej Jani. Hallå. Hej. TV. TV? Så när var YouTube på TV? Även på YouTube. Mm. Jag har i alla fall precis kommit hem och jag ska ta någonting och äta nu för jag är hungrig. Jag är hungrig och behöver någonting to eat liksom. Okej, jag är hemma som jag sa innan. Wow! Många som bryr sig. Nu filmar ingenting på träningen men alltså... Jag har inte så mycket att filma direkt. Jag håller fortfarande på att redigera lite grann. Men jag ska gå in i duschen nu. Och klockan är 21:08. Jag måste sluta säga lite grann. Alltså kan någon snälla skriva till mig hur många gånger jag sagt lite grann i den här videon. För det är för många gånger och det blir bara jobbigt liksom. Men nu ska jag gå in i duschen i alla fall. Jag har precis kommit ut från duschen och nu ser det ut som en blek liten bajs. Men vi får leva med det helt enkelt. Jag ska nu inte göra något speciellt. Jo, jag ska redigera. Jag måste verkligen redigera. Oh my god, först måste jag dra ner min ögon. Kassiner eller vad det heter. Det är så ett måste i mitt liv. Jag vet inte om jag berättade innan, men om jag inte drar ner de här
I can't see liksom. Jag bara ser med folk som hittar in på mig och jag får panik och jag bara, oh my god, de måste ner. Jag har liksom försökt flera gånger att ha dem uppe. Men it's not working liksom. Men vad spelar det ens roll, man har ju dem för att de ska vara nere när man sover. Ja, nu ska vi redigera. Jag kommer bara sitta och redigera hela kvällen. Ja, det är det jag kommer göra liksom. Och sen kommer jag gå och lägga mig, så det finns inget mer roligt att filma. Så jag tänker att jag avslutar den här vloggen nu. Jag hoppas att ni gillar den och ni får då inte glömma att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi imorgon. Hej då.